Augusti är en månad som många säkert förknippar med jaktsäsong, att den drar igång. Men för att bli en bra jägare så måste man ju träna också, eller? Ja, och det vill ju vår reporter Caroline Björnerhag gärna träna på. Hon vill ju kunna det här, eller hur, Caro? Absolut, det är klart att man måste öva för att bli riktigt, riktigt bra på någonting. Jag har faktiskt aldrig jagat innan. Men det har min kompis här bakom som vi ser. Vi ska se hur det gick, om man lyckades träffa några ledduvor här. Hur gick det för dig? Jag träffade. Gjorde du? Ja. Klart du gjorde. Dubbelträff det. Som vi säger. Nu kan man ta av sig dem här, va? Ja, det kan man ta av dem. Det smällde på ganska bra. Det kommer inte smälla på ett tag. Nej. Nej. Hur länge har du hållit på med jakt? Jag har bara hållit på i 4 år. Jaha. Ja. Men jag kompenserar för det med att jaga väldigt mycket. Ja. Men du, är augusti liksom en lite så här helig månad när man jägar det? Men det är det. Man kan säga att den 16 augusti så börjar jaktsäsongen för de allra flesta jägarna. Då okay. börjar jakten på råbock, alltså rådjur, och duva. Och sen så efter det så kommer det mer och mer och mer. Och sen är det liksom för de flesta jägarna, eller för de flesta delarna av landet, så är det från början av oktober, då är det liksom allting igång kan man säga. Hur lång är den säsongen sen? Ja, men den stora jaktsäsongen som man säger, eller som vi kallar för löshundsjakten, när man jagar med lösa hundar, den är fram till den sista januari. Mm. Och sen så kan man fortsätta jaga lite i februari, man får smygjaga och sådär, men inte med lösa hundar. För nu är vi ju då på en skjutbana och tränar. Ja. Hur viktigt är det egentligen att liksom hålla igång skyttet? Ja, men skytteträningen är jätteviktig. Alltså av flera anledningar. Det ena är ju att liksom, ja, men till exempel hagelskytte som man gör här, man skjuter på ledduvor, såna här små rackare som går sönder när man träffar. Det är ju jätteviktigt för tränar man inte, då tappar man det. Det är som liksom lite som en racketsport. Det handlar mycket om känsla och framförhållning och liksom, det är lite som att träffa en boll liksom. Mm. Så det är ju superviktigt att upprätthålla träningen, annars missar man sen liksom. Och det är inget kul att åka på en jakt och missa allt man skjuter mot. Och inte bara för en själv utan även för djuren man skjuter mot. Man vill ju inte liksom hålla på att skadeskjuta djur. Skadeskjuta vilt, det är absolut jättedåligt. Såklart. Och sen när det kommer till kulskytte, det är också jätteviktigt att träna, men det är inte riktigt samma grej tycker jag i alla fall, för det är liksom lite mera, du siktar på det du skjuter på så trycker du av, förutsatt att det djuret du skjuter på står stilla och så vidare. Men det är inte riktigt riktigt samma vikt av träning tycker jag som det är när det kommer till kulskytte. Vad sköter du med här nu? För ammunition? Det här är en hagelbössa. Okay. Det här kallas för en bock. Det är alltså en over and under då, så piporna ligger över varandra. Det är liksom en liten fördel med det. Har du några? Men du, jag ska ju också få lära mig att skjuta, men inte med ett sånt här, eller hur? Nej, jag tror inte riktigt vi hinner med det. Men här har vi sån här. Det här är stålskott då, så man håller inte på att skjuta med bly när man är på banan. För skulle alla stå här och skjuta med bly så ska man ju sabba marken. Så vi kör med stål här helt enkelt. Snyggt. Mm. Men du, när vi är tillbaka om en liten stund, då ska jag få lära mig att skjuta. Då kommer det också röra sig lite, eller hur? Då ska vi låtsas skjuta älg. Du ska skjuta på älgmålet. Ja, då hinner jag öva ett tag här innan. Det känns ganska tryggt tycker jag. Vi är tillbaka om en stund. Härligt, från bungee jump igår till jakt idag. Hon hittar på en hel grej, Karin. Ja, alltså hon är så kreativ. Ja, får man säga. Jaktsäsongen har ju dragit igång och Caroline vill såklart prova på det också. Ja, vi skickar väl ut frågan. Hur går det egentligen på skjutbanan, Caro? Ja, men Axel, det går faktiskt ganska bra. Jag hörde precis här du ropades. Den satt mitt i prick. Oj. Satt ju lite press på mig här nu också att jag ska sätta den så bra igen. Men det var inget dåligt skott. Nej, det var inget dåligt skott. Okej, vi kör då. Ja, men det är så här på Varpsund så har de ju kan man träna på allhagel och liksom inomhus och här, nu ska vi träna på kulskytte. Yes. Ja, och då ska vi träna på den rörliga på älgmålet. Och då är det 4 skott som gäller. Först stilla, sen springer den och sen kommer den ut igen, stilla och sen springer den igen. Ja. Jag tror inte vi kommer hinna 4 skott, men vi provar. Mm. Mm. Absolut. Är du med då? Okej, och då har jag ett då har du den så. Ställer den där, så. Mm-hmm. Och så sätter du den här. Sitter den bra? Håller du den? Ja. Sådär, ja. Känns det bra? Ja, det känns bra. Ja, jag ska flytta runt hit. Så. Är du redo? Jajamän. Då är du laddad. Nu ska vi se. Då ska jag bara få lite sikte här också. Mm.
Där är du, ja. Mm. Inte jag, älgen. Inte du, älgen är här. Ja. Nu pratar jag med älgen här, Jompa. Ja, det är bra. Då ska vi se, då. Ja, det är bara skjut när du vill. Okej. Okay. Och dra bak. Ja. Kom igen. Oh. Bak. Bak, kom igen. Så, och stå i lite. Så, nu är det farlig igen. Ja, nu kör vi igen. Nu snart springer älgen. Hur rör du sig? Skjut på huvudet. Ah! Kommer den till? Den rör sig väldigt, väldigt snabbt. Okej, okay. Sista gången vanliga. Kommer den röra sig här nu? Först kommer den stå still. Ja. Snart kommer den. Smyger den ut där bakom buskarna. Smyger den ut här bakom, ja. Gud, det är lite spännande. Kom igen nu, älgen. Kom igen nu, älgen. Kom, se. Nu ska vi se, där kommer du. Och där, ja. Så ja. Där bak, så ja. Snyggt. Kolla, nu sitter det. Okej, sista chansen här nu. Jag springer. Och... Ah! Vet inte. Madde, var det någon mitt i prick eller? Jo då, absolut. Du får tummen upp här. Nu står vi ungefär 75 minuter bort. 75 meter. 75 meter bort. Hur nära liksom brukar man vara när man är i skogen? Det är ju väldigt olika. Ja. Men det här ska väl liksom... Klarar man det här, då klarar man det mesta. Ja. Så det här är liksom ett prov som ska vara liksom någon sorts maxavstånd på en rörlig älg helt enkelt. Ja. Du, tack så mycket för att jag fick komma hit. Tack snälla. Kan inte du avsluta då och visa lite kanske hur man gör? Jo, det kan jag. Men då kommer det smälla lite högre. Då kommer det smälla högre. Ja. Så får man inte missa. Om man tycker sånt här är spännande så kan man gå in på en hemsida som heter jaktärjakt.se och kika mer på alla våra grejer. Nu gäller det. Är ni med då? Ja. Oj, jäklar. Det fick 3 skott. Den ska egentligen bara få 2, men det fick 3. Snyggt jobbat! Tack! Den du, Axel och Rania. Åh, herregud, det ryker en massa krut här. Snyggt jobbat själv. Vilken duo då också. Ja. Det känns som en duo. Man skulle vilja se någon sorts tv-serie. Den där älgen var ganska snabb också. Ja, det gick fort. Ja. Tack snälla, hörni.